på ABB efter chefsbyte, men avgående vdn kan få 200 miljoner i pension. Lundgren i blåsväder, Moderaterna backar i ny opinionsmätning. Efter supporterbråket i Göteborg, fotbollshuliganer åtalas gemensamt för första gången. Skadelistan växer, nytt bakslag idag inför EM-kvalmatchen mot Lettland. August Strindberg anno 1899, rykande aktuell på Dramaten. God kväll. Ja, marknaden reagerar idag negativt på beskedet att Jörgen Centerman avgår som vd för ABB. Aktien sjönk på en stigande börs och bland ABB-anställda så är oron också stor för att det svenska inflytandet i företagsledningen minskar. Samtidigt kan nyheterna ikväll avslöja att Centerman kan komma och få en pension på över 200 miljoner kronor. Nu kommer nästa pensionsmäll i ABB. När koncernchef Jörgen Centerman nu slutar kan han få mellan 180 miljoner och 260 miljoner kronor i pension från ABB. Därtill får han ett avgångsvederlag. Det visar ekonominyheternas granskning av det pensionsavtal som ABB idag inte vill precisera. I don't know the exact calculations they will do. You know, all this, so to speak, I think the company will look into, and we then will report this as required, so to speak, according to our disclosure rules. Nu finns oro i Sverige för att ABB blir allt mer schweiziskt. Dessutom väntas nya chefen Dorman göra stora förändringar. Ja, Dorman har ju varit ute tidigare och gjort ganska klara uttalanden om att man ska höja tempot i den här förändringsprocessen. Och det innebär att det kommer förmodligen gå snabbare med utförsäljningar framöver. Och dessutom kan man anta att den interna besparingsprocessen också kommer att skyndas på. Och på ABB Västerås är man idag bestört över att Jörgen Centerman slutar. Vi har fått varsel inom en enhet och vi har också genomgått ett ordentligt besparingsprogram. Så att vi behöver nog lite lugn och ro faktiskt för att kunna ägna oss åt rätt sak. Om det blir lugn och ro är oklart, men klart är att 51-årige Centerman ska få pension. Yeah, that's of course absolutely. I mean, he worked here since 1976. There will be of course a pension from ABB. Vi har utan resultat sökt Jörgen Centerman för en kommentar. Företaget Ericssons nyemission blev kraftigt övertecknad, det meddelade företagsledningen idag. 29,9 miljarder av de 30 som bolaget behöver för att klara sig i lågkonjunkturen har därmed redan hämtats hem. Men styrelseordföranden Michael Treskow ser inga tecken på att de dåliga tiderna kommer att vända. Så som vi har planerat och så känns det att det finns med råge att det här ska räcka. Och vi har ju dessutom gjort en kostnads, eller håller på med att göra en kostnadsanpassning till en väldigt låg försäljningsnivå. Så att det känns som att pengarna ska räcka och leda oss igenom den här lågkonjunkturen. Ericsson-aktien steg med 9,8% till 6,75 på Stockholmsbörsen idag. ABB-aktien den sjönk däremot med 1,9% till 52 kronor. Börsen i sin helhet steg med 1,9%. Titta på marknadsnoteringarna så ser vi att i New York strax före stängning, som vi får dem här, så har Dow Jones gått upp med 1,9%, Nasdaq-börsen upp 3,7%. Stockholm alltså upp 1,9%. En dollar står i 9,37 och euron i 9,20. Mer siffror nu. Moderaterna backar till 17,7% i den senaste Gallup-undersökningen som presenteras av Nyheterna och Expressen idag. Men Folkpartiet fortsätter framåt, vilket gör att det idag väger jämnt mellan blocken. Och trots att Moderaterna får sin sämsta notering sedan 70-talet så verkar partiledaren inte värst oroad. När Bo Lundgrens val följer idag under en timme och sex minuter förgyllde boråsarnas vardag kommenterade moderatledaren de senaste opinionssiffrorna så här. Jag tycker det ser bra ut. Ursäkta? Jag tycker det ser bra ut. Vi har en sån här konstig Gallup-undersökning som visar helt motstridiga uppgifter mot andra. Vi ökar i TM och vi ökar i SIF och vi ligger runt 20-21%. Tycker jag känns alldeles utmärkt. Så våra egen TV4 och Expressens Gallup, den underkänner du? Nej, det kan jag inte göra, men jag konstaterar att tre andra undersökningar visar ett rakt motsatt. Är du nöjd med era siffror alltså? Nej, jag är aldrig nöjd med våra siffror för vi får minst 51% av väljarna bakom oss. Men det dröjer några år. Ja, det var uppenbarligen inte TV4s gallupmätning som förpassar partiet ner på 70-talsnivå han avsåg, det kan man ju förstå.
Då är det bättre att tala om skatter, ett av Bo Lundgrens favoritämnen. Men skattefrågan var föga upphetsande på den församlade menigheten. Här blåser det har sig. Ovädret kommer snart, men ni behöver inte vara oroliga. Ja, det har varit motvind för Moderaterna länge nu och imorgon ska såväl Bo Lundgren som Göran Persson samtidigt till Helsingborg. Om det var för att redan nu skaffa ett övertag i den kraftmätningen hade Bo Lundgren en uppmaning. Jag uppmanar Göran Persson, lämna besked om de 18 miljarder ni ska spara nästa år. Vad ska ni spara på? Pratar inte någonting om löntagare och sånt. Det är våra storföretag och de har massor med pengar. Nej. Jag är en förbannad på Moderaterna. Ja, det förstår jag, det märks. Men vi tar gärna en diskussion. Den 29-årige man som misstänks för förberedelse till kapning av ett flygplan i Västerås för en dryg vecka sedan ska sitta kvar i häktet. Mannen hade genom sin advokat yrkat på att försättas på fri fot, men Svea hovrätt avslog idag överklagandet utan motivering. Åtal ska vara väckt senast den 18 september, men åklagaren kan komma att begära mer tid. Utrikes nu. I Afghanistan så har polisen idag gripit 14 personer i jakten på de som låg bakom gårdagens mordförsök på president Hamid Karzai. Attentatsförsöket visar att Karzai ännu inte på långa vägar har kontroll över säkerhetssituationen i landet. Men själv tonar han ner problemen. These are incidents done by terrorists in an isolated manner. This means that they are no longer capable of mobilization as groups. I Kandahar har myndigheterna gripit 18 personer misstänkta för samröre med mordförsöket på Afghanistans president Hamid Karzai igår kväll. Men det finns ännu inga uppgifter om de misstänktas bakgrund och tillhörighet. Afghanistan står inför en svår utmaning. Landets regering klarar sig knappast utan utländsk militärt stöd. Utbildningen av den egna nationella säkerhetsstyrkan går mycket långsamt och styrkan anses allmänt relativt oprofessionell, vilket tydliggjordes när landets president tvingades ta till amerikanska livvakter. Come on, I've been through this before. I've been hit 3 times when we were fighting the Soviets. And as close as yesterday. Did that stop us from fighting the Soviets? My father was assassinated in Quetta by the Taliban and terrorists. Did that stop me from fighting against them? I was almost killed in Oruzgan. Did that stop me from fighting? I will not stop, I'll continue. Så till det första fallet i Sverige där fotbollshuliganer åtalats i grupp efter en grov misshandel. Ja, det är 12 personer som åtalas för grov misshandel av 6 Hammarby-supportrar i samband med en match på Ullevi i Göteborg för 1 år sedan. Vissa av de här, de var ju beväpnade kändes det. Eller man såg, de hade någon strumpa med någon biljardkula och grejer och sådär. Så det var ju obehagligt, var det absolut. Det var den 27 augusti förra året som ett gäng Hammarby-supportrar överfölls av Göteborgs fans i centrala Göteborg. Hammarbyarna var på väg till matchen då de stormades. Daniel Lindberg var en av de 6 som misshandlades. Och så här berättar Daniel om händelserna i nyheterna för ett par månader sedan. Jag har till och med fått järnrör i huvudet. Jag har 8 hål i huvudet. Mitt ansikte är helt sönderslaget. Jag ligger av 3 hjärnblödningar. Jag ligger koma i 10 dagar. Respirator 3 veckor. Men våldet finns inte på arenorna. Våldet finns på gatorna, långt från ledarna. Det är ett enormt pussel som polis och åklagare lagt. Men trots hundratals förhör har man inte lyckats peka ut vem som gjort vad. Därför åtalas de 12 för att gemensamt och i samråd planerat och genomfört överfallen. Ett gruppåtal som är det första i sitt slag när det gäller fotbollsvåld. Ja, jag upplever att det här är ett samhällsproblem. Det är inte bara det att så här, grupp A möter grupp B på lika villkor, utan under senare år så har det blivit klart och tydligt att vapen förekommer och att skadorna blir allvarliga. Så att, jag anser att det är någonting som samhället bör beivra om det går. Vad tror du hade hänt med Daniel om ni inte hade lyckats mota bort de här personerna? Det var ju blod i ansiktet på honom. Så att, men ja, hade inte vi stått emot så tror jag att det hade kunnat gått ännu värre tyvärr. Imorgon spelar Sverige EM-kvalmatch i fotboll borta mot Lettland. Aldrig tidigare har det svenska landslaget brottats med så stora skadeproblem inför en kvalmatch som nu. Och idag ännu ett bakslag för Lars Tommy. Lagkapten Andersson.
lagkapten Mjällby. Ljungberg skadade han med. Larsson har tackat nej. Och så succéspelarna från VM, Lucic och Andersson, också skadade. Skadeläget är alarmerande för Lars Tommy. Idag kom dessutom ännu ett bakslag. Speldirigenten Anders Svensson är förkyld och kunde inte närvara på den planerade presskonferensen. Däremot tränar du. Hur mår du? Ja, jag tränar i alla fall. Hur är läget? Okej, hur är det själv? Ja, men du är förkyld, va? Ja. Kan du spela? Ja, vi får se imorgon. Det är bara att inrätta sig efter situationen, så att jag tror vi har tillräcklig kvalitet. Om vi går ut och gör en riktigt bra match här imorgon så har vi stora chanser att slå Lettland. Är du orolig för bristen av erfarenhet? Ja, det är definitivt en faktor när man kommer in så här i tävlingsmatcher. Och komma in i den första tävlingsmatchen kanske och bara spela några få landskamper. Man vet aldrig, det kan ju påverka spelare. Men jag tror att den största risken är nog att man blir överambitiös. Man vill för mycket kanske, så att man gör det mer svårt kanske. Glömmer att tänka efter de här 200 delarna man har på sig att göra. Jag tror att den risken är nog störst, tror jag, med de här unga spelarna, att de vill lite för mycket. Vi utgår från att Svensson äter dunderhonung i natt och kan spela mot Lettland. Det skulle innebära att polarna Svensson och Linderoth, som knappt platsade i Elfsborg för 4 år sedan, nu bildar mittfältstomme i landslaget. Ja, det var väl en tidigare Elfsborg där vi inte spelade någon av oss. Så att, jag menar. När var det? Ja, det var väl 98 skulle jag tro. Så att då kändes det väl ganska avlägset. Då har det gått fort. Ja, det är inte så lång tid sedan, och nu är vi här och spelar med i landslaget, så det är roligt. Idag blev det klart att IFK Göteborgs tidigare tränare Stefan Lundin blir ny tränare i Örebro nästa säsong. Lundin efterträder Mats Jingblad som har tränat ÖSK i 3 år. Ikväll avgörs den 7:e och sista Golden League-galan i friidrott. Anna Guevara på 400 meter. Hicham El Ghroush på 1500 meter. Felix Sanchez på 400 meter häck. Och slutligen, Marion Jones tillhör den exklusiva skara som vunnit samtliga 7 galor i sommar och får vara med och dela på 50 kilo guld. Jones fick en dålig start på 100 metersloppet i Berlin ikväll, men hade sedan inga problem att dra ifrån och vinna med 11 hundradelar. Christian Olsson vann 3-stegstävlingen på 17:40. Honom möter ni i Golden League-sändningen som fortsätter efter nyheterna. Basket nu och en riktig idrottssensation. För i natt blev USAs Dream Team utslaget ur VM. Jugoslavisk hysteri och glädjeyra i Indianapolis. USAs propagandamästerskap räknas nu istället som ett av landets större sportfiaskon i modern tid. Dream Team-laget förlorade mot Argentina i gruppspelet, den första förlusten på 10 år, och mot Jugoslavien här i kvarten skulle USA få upprättelse. Hemmanationen hade också ledningen med 10 poäng, Baron Davis med 6,5 minuter kvar av matchen, men Jugoslaviens skytte var utmärkt och försvaret stressade jänkarna till enkla misstag. 58 segrar i rad följdes alltså av 2 raka förluster. Vinnarna led med förlorarna. It's not fair for the guys, for USA team. I mean, it's gonna be so much pressure on them, and they didn't deserve it. It's a totally different game, international game, so different game. It takes time to get used to. Skamligt för basketens hemland, säger man i USA, men i Belgrad har tiotusentals supportrar under natten och dagen firat den historiska segern över ärkerivalen. Dags nu för kvällens travdubbel. Nummer 2 Fiona Brodda skaffar sig tidigt ett stort försprång i den första dubbelavdelningen som hämtar från Dalatravet Romme ikväll. Fredrik Pedersen i sulken stack från kön 900 kvar, var i ledningen 500 kvar och vinner ju så här enkelt. Det var långt ner till konkurrenterna som alla såg ryggtavlan på 2 Fiona Brodda. Lika enkelt vann nummer 1 Västerbo Chap den andra avdelningen. Ledningen från start till mål, inget snack om saken. Mikael Lindmark var lite brydd över en lat häst, men det är aldrig någon som kommer i oroande närhet. Medan Västerbo Chap går i mål kan vi väl gotta oss åt morgondagens V75-tävlingar med Scarlet Knight och med Järvsefax. Vet du, Maud, hur många raka segrar Järvsefax har vunnit i dags dato? Ja, vinner han imorgon så har han vunnit 27 lopp i rad, Peter. Tjusigt. Baksidorna av framgång, det är temat i August Strindbergs pjäs Rus som har premiär på Dramaten i Stockholm imorgon. Huvudrollsinnehavare är Reine Brynolfsson som spelar pjäsförfattaren Maurice. Jag ville sätta upp den här pjäsen för att
Jag tycker det är intressant att se hur vi förvandlas när vi får framgång och när vi blir kända. Hur man överger sina nära och kära och plötsligt hamnar i fel sängar. Man bryter löften. När ruset, egotrippen bara tar en med iväg från det som egentligen är viktigt. Allt detta drabbar pjäsförfattaren Maurice som gör succé med sin nya pjäs. Alla i den glättiga, ytliga kändisvärlden älskar honom och berusad av framgången överger han fru och barn för sin bästa väns älskarinna. Strindberg drar ju ofta sakerna till sin spets, ytterligheterna, och jobbar med... Men just också det här att ruset, succén, hur snubblande nära mindervärdeskänslorna den ligger. Snubblande nära att man inte är någonting. Och där är han, drar han ju det här till sin spets. Och det är fullt igenkännbart, det känner jag igen mig. Väldigt starkt. Ja, på ett framgångsrus följer ofta en förödande baksmälla. Och det får Maurice bittert erfara. Rus handlar mycket om August Strindberg själv förstås, som ju ständigt pendlade mellan att vara älskad och hatad. Pjäsen skrev han 1899 när han just genomlidit sin värsta livskris och haft ett långt skrivuppehåll. Trots att det var över 100 år sedan handlar pjäsen i allra högsta grad om vår egen framgångsfixerade tid. Det handlar väl egentligen om vem man är, vad man har för beredskap innan. Om man har fått jobba länge för sin framgång kanske man blir lite mer ödmjuk än om man får den genom en docksåpa över en natt. Det har man ju läst nu. Vi har ju snart en hel koloni med avdankade docksåpa-stjärnor. Vad ska hända med alla de här stackarna? Lita inte på er. Jo, jag litar på mig. Farväl. Dags för oss att säga farväl också. Nu kommer tonen med vädret. Tack och hej. Vädret i samarbete med Proffis. Ja, riktigt god kväll. Det varma vädret det fortsätter i södra Sverige. I den nordligaste delen av Norrland däremot så är det nog lite svalare. Om man ser på de sex första dagarna av september månad så ligger genomsnittstemperaturen mellan 2 och 5 grader över det normala. Riktigt varmt med andra ord. Och tar vi bara ett litet exempel så har temperaturen i Stockholm så här långt kommit upp i det normalt sett ligger på i Paris. Riktigt varmt och det kommer att fortsätta med för i början av veckan. Ja, då får vi in ett nytt högtryck över södra Skandinavien. Men också lite ostadigt väder, främst här över brittiska öarna och i den nordvästra delen av Europa-kartan. Kommer in ett lågtryck imorgon till Sydnorge och i samband med det så kommer det också in lite regn i de sydvästra delarna. Ostadigt också här över Italien, områden kring det. I samband med ett lågtryck kan komma en del regn och åskurar. Det vackraste vädret imorgon ser vi ut att få i Östersjölandskapen och de ostligaste delarna av Götaland, Svealand, troligtvis också här längs med Norrlandskusten. Sen så får vi in ett lågtryck som sagt över Sydnorge, nordvästra Götaland, västra Svealand och västra delar av södra Norrland må nog räkna med lite regn. Så som också i samband med lågtrycket som drar österut här längst upp i norr. På sin väg uppöver landet däremot så blir det bara lite regn under natten eller bara alldeles små mängder. Och blickar vi fram emot söndagen, ja så igen så blir det mest soligt här i de östra delarna. Mestadels uppehållsväder i söder, men så kommer ett nytt regnområde in över Sydnorge som troligtvis medför lite regn här i väster. I övrigt en hel del solchanser längst upp i norr. Och blickar vi fram emot måndagen så kommer det som sagt in ett nytt högtryck med värme. Ha en fantastiskt trevlig kväll och en bra helg. Hej då!